Volvo blev först i världen med att standardmontera trepunktsbälten 1959. Volvo hade en ledande position inom säkerhet att försvara när resten av bilvärlden vaknade inför problemet i slutet av 60-talet. Därför skulle även Volvo bygga en säkerhetsexperimentbil. Konstruktionschefen Rolf Melde ville att den tämligen nyanställde Arne Åsberg skulle leda projektet. Jag sa, ja visst, det tror jag absolut vi kan göra. Ja, hur mycket pengar behöver du då? Jag vet inte, så jag, men 35 miljoner. Ja, så var det liksom avklarat. Rolf gick på styrelsemötet och de åt väl lunch, så hade det gått vad jag kan förstå, för framåt tretiden så kom han tillbaks på eftermiddagen. Och då kom han in, så som jag sagt, så kom han in bakom min rygg och gick förbi mitt bord. Och då när han kom förbi där så kände jag två dunk dunk på axeln och sa: grabben, du fick dina pengar, sätt igång. VESK föddes ur ett projekt för en ny stor Volvo-modell som precis lagts ner. P1560 skulle ersätta 140-modellerna och 164, men bedömdes bli för stor och bränsletörstig. De karosser som byggs i det projektet användes istället för VESK. Den tydligaste skillnaden blev förstås de stora stötfångarna. Den i fronten skulle klara farter upp till 16 km i timmen utan att skadas. Säkerhetsbilarna blev en provkarta på det som då låg i framkant i säkerhetstänkande. Inte minst då låsningsfria bromsar, men vi hade också hängt på sådana saker som att krockkuddar hade börjat bli aktuella. Så det blev ju en stor grej i en av bilarna. Men som konkurrens till det fanns också självpåtagande bälten och sådant som Lennart Lindblad, Autoliv i Vårgårda, hade börjat utveckla. Det mest påtagliga arvet efter VESK är utformningen av stötfångarna och frontens utseende på Volvo 240. Så det jag nu ser i väsken, det är ju då en plattform för 240-serien och utvecklingen av den 260-serien i de 19 år, eller 20 år kan vi nästan säga, som följde på att det här gjordes färdigt. Och det blev alltså då 2,8 miljoner bilar, och vi kunde plocka in undan för undan. Krockkuddarna tog ju i och för sig en lång tid innan de kom. Det var ju mer än 10 år innan det blev standard i bilarna. Men så det är så som jag ser på den idag. Men det är klart att hjärtat klappar lite extra när man ser de här gamla bilarna.